Spindel. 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 Tur. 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 Förtroende. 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 Klättra. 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 Andra. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Perfekt. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Också. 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 Dubbel. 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 Spindel. Spindel. Tur. Tur. Förtroende. Förtroende. Klättra. Klättra. Andra. Andra. Om inte att göra. Om inte att göra. Perfekt. Perfekt. Ha sönder. Ha sönder. Också. Också. Dubbel. Dubbel. Himmel. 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 Ont. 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 Öva. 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 Historia. Historia. Historia.
Historia. Yr. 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 Form. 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 Marknadsföra. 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 Generad. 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 Först. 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 Önskar. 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 Himmel. Himmel. Ont. Ont. Öva. Öva. Historia. Historia. Yr. Yr. Form. Form. Marknadsföra. Marknadsföra. Generad. Generad. Först. Först. Önskar. Önskar. Ärliga. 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 Slips. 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 Låna. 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 Ytterligare. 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 Näsduk. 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 Genom. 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 Sjukhus. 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 Förlåta. Förlåta.
Förlåta. Förlåta. Vänlig. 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 Ögonblick. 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 Ärliga. Ärliga. Slips. Slips. Låna. Låna. Ytterligare. Ytterligare. Näsduk. Näsduk. Genom. Genom. Sjukhus. Sjukhus. Förlåta. Förlåta. Vänlig. Vänlig. Ögonblick. Ögonblick. Fortfarande. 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 Bakom. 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 Bit. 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 Hårkan. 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 Hantera. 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 Mellan. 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 Århundrade. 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 Tjuv. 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 Kommer. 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 Teater. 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 Fortfarande. Fortfarande. Bakom. Bakom. Bit.
bit hårkan hårkan hantera hantera mellan mellan århundrade århundrade tjuv tjuv kommer kommer teater teater dåtid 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 sjö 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 både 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 datum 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 vaken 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 dagligen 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 offentlig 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 om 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 mäta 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 sådan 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 dåtid dåtid sjö sjö både både datum datum vaken vaken dagligen dagligen offentlig offentlig om om mäta mäta sådan sådan
Burk. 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 Film. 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 Ofta. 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 Sur. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Maskin. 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 Rörelse. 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 Tillsammans. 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 Bredvid. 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 Insekt. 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 Burk. Burk. Film. Film. Ofta. Ofta. Sur. Sur. Ha på sig. Ha på sig. Maskin. Maskin. Rörelse. Rörelse. Tillsammans. Tillsammans. Bredvid. Bredvid. Insekt. Insekt. Lyssna. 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 Värdefulla. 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 Under. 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 Elev. Elev. Elev.
Elev. Rädd. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dessa. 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 Kattunge. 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 Tidning. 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 Stånd. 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 Lyssna. Lyssna. Värdefulla. Värdefulla. Under. Under. Elev. Elev. Rädd. Rädd. Dela med sig. Dela med sig. Dessa. Dessa. Kattunge. Kattunge. Tidning. Tidning. Stånd. Stånd. Flytta. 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 Vänta. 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 Behöver. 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 Spara. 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 Bättre. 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 Rusa. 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 Kontanter. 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 Säck. Säck.
Säck. Säck. Galen. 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 Vana. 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 Flytta. Flytta. Vänta. Vänta. Behöver. Behöver. Spara. Spara. Bättre. Bättre. Rusa. Rusa. Kontanter. Kontanter. Säck. Säck. Galen. Galen. Vana. Vana. Fred. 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 Spridning. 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 En. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Vandring. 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 Något. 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 Bekväm. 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 Perubert. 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 Högskola. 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 Argumentera. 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 Fred. Fred. Spridning. Spridning. En.
En. Bortsett från. Bortsett från. Vandring. Vandring. Något. Något. Bekväm. Bekväm. Probert. Probert. Högskola. Högskola. Argumentera. Argumentera. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Bland. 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 Någonstans. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Verklig. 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 Varg. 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 Förmån. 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 Följ. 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 Spika. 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 V. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Bland. Bland. Någonstans. Någonstans. Delta i. Delta i. Verklig. Verklig. Varg. Varg. Förmån. Förmån. Följ. Följ. Spika. Spika. V. V.
Driva. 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 Åttonde. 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 Fasten. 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 Lim. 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 Circus. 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 Fruktansvärd. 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 Vägra. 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 Aldrig. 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 Bita. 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 Problem. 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 Riva. Riva. Åttonde. Åttonde. Fasten. Fasten. Lim. Lim. Cirkus. Cirkus. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Vägra. Vägra. Aldrig. Aldrig. Bita. Bita. Problem. Problem. Önskan. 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 Rymden. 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 Dra. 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 Tal. Tal. Tal.
Tal. Antingen. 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 Tallrik. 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 Låt. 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 Glans. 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 Mål. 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 Allmän. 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 Önskan. Önskan. Rymden. Rymden. Dra. Dra. Tal. Tal. Antingen. Antingen. Tallrik. Tallrik. Låt. Låt. Glans. Glans. Mål. Mål. Allmän. Allmän. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Bild. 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 Olycka. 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 Förlåtelse. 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 Vetenskap. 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 Utanför. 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 Strand. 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 Företag. Företag.
Företag. Företag. Hata. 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 Par. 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 Hålla med. Hålla med. Bild. Bild. Olycka. Olycka. Förlåtelse. Förlåtelse. Vetenskap. Vetenskap. Utanför. Utanför. Strand. Strand. Företag. Företag. Hata. Hata. Par. Par. För. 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 Slät. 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 Klart. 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 Populär. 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 Resa. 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 Återställa. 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 Tråkig. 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 Så. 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 Sopa. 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 Sten. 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 För. För. Slät. Slät. Klart.
Klart. Populär. Populär. Resa. Resa. Återställa. Återställa. Tråkig. Tråkig. Så. Så. Sopa. Sopa. Sten. Sten. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Jordnöt. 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 Förklara. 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 Vissa. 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 Kust. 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 Spricka. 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 Dubbelt. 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 Ingenjör. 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 Packa. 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 Runt. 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 Känna till. Känna till. Jordnöt. Jordnöt. Förklara. Förklara. Vissa. Vissa. Kust. Kust. Spricka. Spricka. Dubbelt. Dubbelt. Ingenjör. Ingenjör. Packa. Packa. Runt. Runt.
Ovan. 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 Utsökt. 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 Liv. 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 Nämna. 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 Ge. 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 Lyckönskan. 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 Potatis. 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 Billig. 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 Marsch. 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 Ovan. Ovan. Utsökt. Utsökt. Liv. Liv. Nämna. Nämna. Ge. Ge. Lyckönskan. Lyckönskan. Potatis. Potatis. Billig. Billig. Marsch. Marsch. Skrika. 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 Mot. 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 Här. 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 Semester. Semester. Semester.
Semester. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Intressant. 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 Dålig. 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 Tå. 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 Säga. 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 Olja. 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 Skrika. Skrika. Mot. Mot. Här. Här. Semester. Semester. Reste sig. Reste sig. Intressant. Intressant. Dålig. Dålig. Tå. Tå. Säga. Säga. Olja. Olja. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Några. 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 Växa. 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 Ängel. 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 Stad. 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 Annorlunda. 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 Linje. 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 Ordbok. Ordbok.
Ordbok. Ordbok. Som. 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 Användbar. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Några. Några. Växa. Växa. Ängel. Ängel. Stad. Stad. Annorlunda. Annorlunda. Linje. Linje. Ordbok. Ordbok. Som. Som. Användbar. Användbar. Sjätte. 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 Ljus. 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 Paraply. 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 Snart. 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 Se. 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 Tyst. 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 Halv. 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 Elfte. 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 Krona. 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 Skynda. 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 Sjätte. Sjätte. Ljus. Ljus. Paraply.
Paraply. Snart. Snart. Se. Se. Tyst. Tyst. Halv. Halv. Elfte. Elfte. Krona. Krona. Skynda. Skynda. Massa. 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 Annan. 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 Garderob. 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 Måste. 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 Vilja. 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 Blåsa. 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 Hitta. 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 Hav. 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 Snabbt. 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 Massa. Massa. Annan. Annan. Garderob. Garderob. Måste. Måste. Tvätt. Tvätt. Vilja. Vilja. Blåsa. Blåsa. Hitta. Hitta. Hav. Hav. Snabbt. Snabbt.
korrekt, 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 reparera, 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 reparera. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sova. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Dator. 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 Stå. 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 Gräs. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Kopia. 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 Korrekt. Korrekt. Reparera. Reparera. Ha kvar. Ha kvar. Sova. Sova. Ansluta sig. Ansluta sig. Dator. Dator. Stå. Stå. Gräs. Gräs. Lägga märke till. Lägga märke till. Kopia. Kopia. Helikopter. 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 Medicin. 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 Dikt. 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 Sitta. Sitta. Sitta.
Sitta. Grotta. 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 Kram. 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 Mest. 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 Arg. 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 Varje. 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 Orsak. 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 Helikopter. Helikopter. Medicin. Medicin. Dikt. Dikt. Sitta. Sitta. Grotta. Grotta. Kram. Kram. Mest. Mest. Arg. Arg. Varje. Varje. Orsak. Orsak. Granne. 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 Fält. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Försäljning. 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 Räkna. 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 Utländsk. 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 Hammare. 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 Dam. Dam.
Dam. Dam. Tjäna. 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 Kvalitet. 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 Granne. Granne. Fält. Fält. En gång. En gång. Försäljning. Försäljning. Räkna. Räkna. Utländsk. Utländsk. Hammare. Hammare. Damm. Damm. Tjäna. Tjäna. Kvalitet. Kvalitet. Vård. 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 Ignorera. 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 Smak. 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 Gone. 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 Farlig. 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 Solig. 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 Motsatt. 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 Även. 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 Postkontor. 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 Fixera. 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 Vård. Vård. Ignorera. Ignorera. Smak.
Smak. Garn. Garn. Farlig. Farlig. Solig. Solig. Motsatt. Motsatt. Även. Även. Postkontor. Postkontor. Fixera. Fixera. Tillförsel. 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 Kapten. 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 Fyra. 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 Mörk. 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 Nervös. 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 Sinne. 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 Lägga. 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 Skörda. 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 Innehålla. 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 Fjärde. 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 Tillförsel. Tillförsel. Kapten. Kapten. Fyra. Fyra. Mörk. Mörk. Nervös. Nervös. Sinne. Sinne. Lägga. Lägga. Skörda. Skörda. Innehålla. Innehålla. Fjärde. Fjärde.
Komisk. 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 Försiktig. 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 Blockera. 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 Blyg. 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 Tur. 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 Hoppa. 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 Universitet. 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 Skala. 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 Lära. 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 Rädsla. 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 Komisk. Komisk. Försiktig. Försiktig. Blockera. Blockera. Blyg. Blyg. Tur. Tur. Hoppa. Hoppa. Universitet. Universitet. Skala. Skala. Lära. Lära. Rädsla. Rädsla. Sylt. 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 Välja. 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 Choklad. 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 Tillhöra. Tillhöra. Tillhöra.
Tillhöra. Vår. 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 Tror. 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 Egen. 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 Förvänta. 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 Unge. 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 Förvirra. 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 Sylt. Sylt. Välja. Välja. Choklad. Choklad. Tillhöra. Tillhöra. Vår. Vår. Tror. Tror. Egen. Egen. Förvänta. Förvänta. Unge. Unge. Förvirra. Förvirra. Palats. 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 Svänga. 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 Skall. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Mirakel. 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 Undra. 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 Höja. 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 Favorit. Favorit.
Favorit. Favorit. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Korkad. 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 Palats. Palats. Svänga. Svänga. Skall. Skall. Vem som helst. Vem som helst. Mirakel. Mirakel. Undra. Undra. Höja. Höja. Favorit. Favorit. Glömma bort. Glömma bort. Korkad. Korkad. Klaga. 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 Trevlig. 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 Gåva. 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 Spendera. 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 Hosta. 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 Ämne. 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 Respekt. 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 Salt. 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 Dinosaurie. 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 Kasta. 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 Klaga. Klaga. Trevlig. Trevlig. Gåva.
Gåva. Spendera. Spendera. Hosta. Hosta. Ämne. Ämne. Respekt. Respekt. Salt. Salt. Dinosaurie. Dinosaurie. Kasta. Kasta. Huvudvärk. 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 Klass. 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 Ingång. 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 Bli. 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 Tro. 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 Dölj. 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 Höra. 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 Uttrycka. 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 Omfattande. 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 Tillräckligt. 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 Huvudvärk. Huvudvärk. Klass. Klass. Ingång. Ingång. Bli. Bli. Tro. Tro. Dölj. Dölj. Höra. Höra. Uttrycka. Uttrycka. Omfattande. Omfattande. Tillräckligt. Tillräckligt.
ensam, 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 ensam. Skatt, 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 skatt. Snälla du, snälla du, snälla du, snälla du. Baseball, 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 baseball. Tung, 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 tung. Kök, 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 kök. Grov, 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 grov. Läsa, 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 läsa. Segla, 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 segla. Utbyta, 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 utbyta. Ensam, ensam. Skatt, skatt. Snälla du, snälla du. Baseball, baseball. Tung, tung. Kök, kök. Grov, grov. Läsa, läsa. Segla, segla. Utbyta, utbyta. Fel, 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 fel. Smärta, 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 smärta. Upprörd, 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 upprörd. Passera, passera, passera,
Passera. Oförskämd. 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 Begränsa. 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 Skylt. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Flera. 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 Tryck. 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 Fel. Fel. Smärta. Smärta. Upprörd. Upprörd. Passera. Passera. Oförskämd. Oförskämd. Begränsa. Begränsa. Skylt. Skylt. Gifta sig. Gifta sig. Flera. Flera. Tryck. Tryck. Pengar. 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 Konstig. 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 Tillåta. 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 Kära. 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 Funde. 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 Ingen. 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 Krypa. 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 Varför? Varför?
Varför? Varför? Samla. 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 Jord. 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 Pengar. Pengar. Konstig. Konstig. Tillåta. Tillåta. Kära. Kära. Sjunde. Sjunde. Ingen. Ingen. Krypa. Krypa. Varför? Varför? Samla. Samla. Jord. Jord. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Publik. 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 Mening. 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 Införa. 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 Ambulans. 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 Svår. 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 Lopp. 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 Redan. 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 Arbete. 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 Fylla. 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 Stiga på. Stiga på. Publik. Publik. Mening.
mening, införa, införa, ambulans, ambulans, svår, svår, lopp, lopp, redan, redan, arbete, arbete, fylla, fylla, pris, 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 tidigt, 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 tidigt. Huvudstaden, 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 kort, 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 kort. Få, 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 repa, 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 repa. Detta, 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 basketboll, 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 basketboll. Fuck. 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 Eftersom. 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 Pris. Pris. Tidigt. Tidigt. Huvudstaden. Huvudstaden. Kort. Kort. Få. Få. Repa. Repa. Detta. Detta. Basketboll. Basketboll. Fack. Fack. Eftersom. Eftersom.
Klot. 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 Hungrig. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Känd. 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 Cirkel. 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 Blod. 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 Vägg. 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 Uppskatta. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Klot. Klot. Hungrig. Hungrig. Dela upp. Dela upp. Känd. Känd. Cirkel. Cirkel. Blod. Blod. Vägg. Vägg. Uppskatta. Uppskatta. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. I alla fall. I alla fall. Duktig. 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 Feber. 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 Fortsätta. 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 Ganska. Ganska. Ganska.
Ganska. Examen. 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 Tandkräm. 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 Steg. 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 Ljuv. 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 Förstå. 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 Bra. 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 Duktig. Duktig. Feber. Feber. Fortsätta. Fortsätta. Ganska. Ganska. Examen. Examen. Tandkräm. Tandkräm. Steg. Steg. Ljuv. Ljuv. Förstå. Förstå. Bra. Bra. Ingenting. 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 Någonsin. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Trubbig. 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 Rulla. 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 Låta. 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 Verka. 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 Äventyr. Äventyr.
Äventyr. Äventyr. Föra. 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 Inuti. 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 Ingenting. Ingenting. Någonsin. Någonsin. Därför att. Därför att. Trubbig. Trubbig. Rulla. Rulla. Låta. Låta. Verka. Verka. Äventyr. Äventyr. Föra. Föra. Inuti. Inuti. Bubbla. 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 Olika. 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 Högljudd. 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 Mod. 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 Sätt. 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 Övergångsställe. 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 Privat. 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 Metall. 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 Dött. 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 Flitig. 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 Bubbla. Bubbla. Olika. Olika. Högljudd.
högljudd, mod, mod, sätt, sätt, övergångsställe, övergångsställe. Privat. Privat. Metall. Metall. Dött. Dött. Flitig. Flitig. Slott. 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 Trött. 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 Traditionell. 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 Tabell. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Nysa. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Viktig. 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 Storlek. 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 Bad. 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 Slott. Slott. Trött. Trött. Traditionell. Traditionell. Tabell. Tabell. Mycket liten. Mycket liten. Nysa. Nysa. Handla om. Handla om. Viktig. Viktig. Storlek. Storlek. Bad. Bad.
golv, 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 vad, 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 vad. Skulle kunna, skulle kunna, skulle kunna, skulle kunna. Hylla, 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 hylla. Mitten, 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 mitten. Kinesisk, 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 kinesisk. Föredra, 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 föredra. Skillnad, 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 skillnad. Badrum, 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 badrum. Rik, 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 rik. Golv, golv, vad, vad, skulle kunna, hylla, hylla. Mitten, mitten, kinesisk, kinesisk, föredra, föredra, skillnad, skillnad. Badrum, badrum. Rik, rik. By, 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 by. Betyda, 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 betyda. Fröken, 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 fröken. Makt, makt, makt,
Makt. Jobb. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Skjuta. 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 Berättelse. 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 Tunga. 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 Skapa. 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 By. By. Betyda. Betyda. Fröken. Fröken. Makt. Makt. Jobb. Jobb. Tecknad serie. Tecknad serie. Skjuta. Skjuta. Berättelse. Berättelse. Tunga. Tunga. Skapa. Skapa. Excitera. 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 Fly. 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 Utan. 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 Högt. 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 Strejk. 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 Bära. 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 Maj. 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 Gym. Gym.
Gym. Gym. Läsa. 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 Magont. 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 Excitera. Excitera. Fly. Fly. Utan. Utan. Högt. Högt. Strejk. Strejk. Bära. Bära. Maj. Maj. Gym. Gym. Läsa. Läsa. Magont. Magont. Fjärdedel. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Plocka. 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 Schema. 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 Djungel. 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 Lugna. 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 Endast. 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 Språk. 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 Bygga. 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 Matvaror. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Spela in. Spela in. Plocka.
Plocka. Schema. Schema. Djungel. Djungel. Lugna. Lugna. Endast. Endast. Språk. Språk. Bygga. Bygga. Matvaror. Matvaror.